länder, ett ömsesidigt folk. Det ena rikt, det andra lever mest i smolk. Brorsan käkar bark medan syran bara firar. Genom glädjefyllda nätter fortsätter hon svira. Ett syskonpar uppdelat genom minor ställer frågan hur det kan träffa far och mor. De båda lever nu i kraftigt skilda stilar. Han utan mat medan hon glider i bilar. Hon har hela världen framför sina fötter. Han på dagen tvingas leta efter rötter. Tyrist är det vallfärdar till orten där hon bor. Har han tur hittar han ett par trasiga skor. Här är berättelsen för ni som orkar höra. Den når tyvärr aldrig fram till brodern köra. Min historia om detta syskonpar. Skicka den via brev till deras mor och far. Kan du se dem? Kan du se dem? I tanken vara med dem. I tanken vara med dem. Kan du förstå dem? Kan du förstå dem? Kan du försöka nå dem? Genom tanken. Bli inte arg för det val du inte valt. Att du föds på fel plats och tvingas leva skram. För att du alltid tvingas dölja dina känslor. Och alla lögner som du fått av alla människor. Du spioneras på av alla runt omkring. Så att du inte tänker fel och du ses som din. För om det sker dig det tar försöker i skola om dig. Så ingen i det landet får ha tankarna som dig. Här idag media öppet propagerar mot världen utanför och att det marscherar. Det tänker anfalla vilken dag som helst. Så trupperna beväpnar sig för att kämpa bäst. Fienden är en illusion, inrikes det riktiga. Konstgjord information, fruktan berikar. Så väx upp och inse vart det vandring i värld. För det leder ej till framgång, bara till misär. Kan du se dem? Kan du se dem? I tanken vara med dem. Kan du förstå dem? Kan du förstå dem? Kan du försöka nå dem? Genom tanken. Nog behöver syd för att få ett bättre liv. Med ledare det käpplar och striden om en kniv. Två olika system skyddas som natt och dag. Det ena är starkt, det andra mycket svagt. Södern blomstrar, levererar kvalitet. Norr försöker med all kraft att hänga med. Södern har teknik som med världen hänger med. Norr har teknik som måste klassiskt som passé. Dock kämpar norr för att hota och gå på. Skrämma hela världen så det som vill jag genomgå. Lättande sanktioner, pengar till nationen. Som mat hamnar på bordet och barnen får lektioner. Det två bör förenas till en stark nation. Se till så norr har en chans på våra jord. Att detta måste ske det är min starka tro. Så riv muren mellan det tuggel Johan ser bak. Kan du se dem? Kan du se dem? I tanken vara med dem. I tanken vara med dem. Kan du förstå dem? Kan du förstå dem? Kan du försöka nå dem? Genom tanken. Kan du se dem? Kan du se dem? I tanken vara med dem. I tanken vara med dem. Kan du förstå dem? Kan du förstå dem? Kan du försöka nå dem? Genom tanken. Kan du se dem? Kan du se dem? I tanken vara med dem. Kan du förstå dem? Kan du förstå dem? Kan du försöka nå dem? Genom tanken. Kan du förstå dem?